Hej! Idag ska jag, Kriri, och Emma och Silver visa hur man rider olika rörelser i dressyren. Vi kommer gå igenom skänkelvikning, framdelsvändning, öppna och sluta och bakdelsvändning. Skänkelvikning är en lösgörande rörelse där hästens inre benpar träder fram och förbi det yttre. Här ser ni att Silver har röda lindor på sig på sitt inre benpar för att vi ska tydligt se att de träder fram och förbi. I skänkelvikning ska hästen vara rak i kroppen men ställd i nacken och den ska vara ställd ifrån rörelseriktningen. Om hästen blir förböjd tappar man ytterbogen och hästen faller åt sidan. Framdelsvändning är också en lösgörande rörelse där hästens bakdel vänder runt framdelen. Hästen ska vara ställd i nacken och här blir det åt vänster när sidförande skänkel är vänster skänke. Sen rakställer man hästen när man rider ut ur rörelsen. Här ser ni att Silvers inre bakben träder fram och förbi det yttre och att frambenen trampar runt som en liten cirkel. Det yttre frambenet rör sig alltså framåt runt den inre framfoten. Öppna är en samlande rörelse där framdelen förs in innanför spåret. Hästen tar då mer tyngd på inre bak och rör sig på tre spår. För att hästen ska kunna gå på tre spår så måste den vara böjd i längdaxeln, alltså kring din inre skänkel och så vara ställd i nacken. Öppnan gör att hästen böjer sig mer i höft, knä och has och kommer upp och blir lite friare med bogarna och därför är den samlande. Slutan är lösgörande och hjälper hästen med böjningen i längdaxeln. Bakdelen förs in innanför spåret och framdelen går kvar på spåret. Hästen ska vara ställd och böjd åt rörelseriktningen och ska kunna gå på 3-4 spår. Det är viktigt att tänka på att rakrikta efter slutan så att hästen inte lär sig att gå på dubbla spår. Bakdelsvändning är en samlande rörelse där framdelen vänder runt bakdelen. Här ska det yttre frambenet träda fram och förbi det inre och korsa varandra alltså. Och bakbenen ska trampa runt som på en liten cirkel. För att kunna trampa upp och ner med sina bakben så måste hästen böja på dem och ta mer tyngd där. Och därför är den då samlande. Tack för att ni har tittat på den här filmen. Jag hoppas att ni lärde er mycket. Och har ni frågor om rörelser eller annat så rör ridning kan ni förstås alltid prata med er ridlärare. Och kommentera gärna och ställ frågor i kommentarsfältet. Så ses vi på Säva. Ha det bra!